Alltså jag trodde jag var först upp, det var därför så jävla knappt. Det är några som springer runt nu, inte jag. Nej, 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 skjuts. Jag dör av två. Jag kommer ut. Jesus. Dör du två pass? Ja, jag kommer upp igen. Kommer ut, det är jag. Ja, jag har fått från södra. Precis i hållet i väggen. Jag reloadar. Vad är Cedric? Välkommen. Jag vill ha kaffe automaten. Ja, precis. Några trappan. Det har varit två stycken då. Inga... Ja, yeah. Båda är döda. Inga så. Hjälmar här då. Är de där då? Nej, precis. Ja. Yeah. En kedder och... ja, kedder. Kom och ta grejer om du vill ha. Jag håller. Stekt torsk heter han. Han borde nästan få behålla sina grejer bort. Han måste ha gjort riktigt länge. Skriva till honom sen, du, vi stashar nu en grej. Stake torsk. Han är liksom. Level 32 dock. Så att, ja. Han ska backpacka på den här. De ska jag ta. Jag tror det var en skav jag dörde här ute. Vill du någon ha en grej av dem? Han ska ta backpacks i så fall. Det heter stekt torsk, det heter kokt torsk. Sikkert jävla radarpar alltså. Det är nästan som man skulle äda dem till friends. Ja, ni får ta vad ni har. Jag har tagit en kela. Jag vill inte ha något, jag vill bara skjuta. Silence tail är den stil också. Så. Vill ni inte ha något? Nej, det är bra. Jag vill bara wrecka någonting. Oj! Skav ner. Fan. Jag går ut på balkongen igen. Nej, en till skav var borta. Shit. Måste medda lite. Oh shit! Jag är kvar på balkongen så alla som du ser är bara att skjuta. Så han... Han fucking hos mig, jag hade hjälp. Fattar inte. Oh wow, jag dog på balkongen. Scav, ja, scav player. Det är därför jag gillar Factory alltså. Scav players. Ja, jag har en byx. Det är du som är den. Ja, precis. 105. Sätter lootar där. Ja. Och jag breachar den dörren och... Fan.